till plugg efter plugget online. Idag är det algebra som gäller och jag tänkte jag skulle visa lite grann hur man multiplicerar ihop två parenteser med varann. Det handlar om att man ska få bort parentesen och man ska förenkla, va? Och om ni har sett en tidigare lektion som heter multiplicera in i parentes, så skulle en uppgift kunna se ut så här exempelvis. 3 parentes x plus 2. Och då sa jag det att här mellan fanns det ett osynligt gångertecken. Då ska jag ta 3 gånger allting i parentesen. Och då kan jag använda den här omåttligt populära bågmodellen, va? Så jag kan ta den gånger den först. Och sen den gånger den sen, va? Men det var en annan lektion. Nu gäller det att få ihop 2 parenteser. Men då kan man också använda bågmodellen. För det gäller att jag ska ta allting i den ena parentesen gånger allting i den andra parentesen. Och då kan man föra ett visst system så här. Att jag tar den gånger den först. Den gånger den som nummer 2. Den gånger den, nummer 3. Och den gånger den som nummer 4. Då har vi fått med allting. Allting där är multiplicerat med allting där. Och då kikar vi vad det blir. X gånger x, det var första, va? Det blir ju x upphöjt till 2. Inte 2x, va? Utan x upphöjt till 2. X plus x blir 2x. Va? X gånger 7, ja, det blir 7x. Och så gäller det att få med rätt tecken här då. Ett positivt tal där, positivt x. Gånger ett negativt. Ett positivt gånger ett negativt, då blir det negativt. Då är du klar med det där x-et. Då är det den tvåan som gäller. Va? Och då har vi 2 gånger x först. Det blir 2x. Det är positivt gånger positivt. Då är det ingen snack om saken. Då är det alltid positivt. Va? Och så 2 gånger 7 är 14. Och så tecknet. Positivt tal gånger negativt. Det blir negativt så. Och nu kan vi snygga till det här och förenkla lite grann. Där har vi en x2-term. Där har vi bara en vanlig singel-x där, va? Och där är några singel-x. Och så en vanlig sifferterm. Tittar man på det här så ser man att den här är ensam som x2-term. Det finns bara en sån, va? Den går vidare till nästa steg. Men de där två kan vi ju para ihop med varandra, va? Vi har minus 7x där. Plus 2x. Minus 7. Plus 2. Det blir minus 5x, va? Och så kvar har vi minus 14. Och sen är det klart.